Hej, mitt namn är Simon Karlsson. Jag studerar svenska 3 och det här är mitt argumenterande tal. Ett miljövänligare liv. Inledning. Vi förstör dagligen vår värld, medvetet eller omedvetet. Flygplan, bilar, fartyg och industrier släpper dagligen ut otroliga mängder gifter i vår atmosfär som förstör vårt hem, jorden. Vi alla kan bidra på stora och små sätt och det är dags att vi gör det innan det är för sent. Förändring kräver tid, men tiden börjar rinna ut. Vi skövlar skog, vi har ofantligt, må ofantligt många industrier, vi smutsar ner och fiskar ut haven och vi släpper ut otroliga mängder gaser medan vi gör allt detta. Konsekvenserna blir förödande. Djurarter i skogarna som vi skövlar ut dör ut. Planeten blir varmare och polarisen smälter. Krisen är redan här, men vi kan fortfarande stoppa den. Det finns många olika faktorer till den negativa miljöpåverkan. Köttproduktionen är den allra största miljöboven. Den släpper ut kolossala mängder gifter ut i vår atmosfär. Vårt begär efter kött är absurt stort och vi skulle så enkelt kunna ändra våra matvanor. Att äta närproducerat eller närodlad mat skulle minska utsläppen avsevärt. Det bästa är såklart att äta helt vegetarisk eller vegansk kost. Det finns människor som påstår att vi inte skulle klara oss på en sådan kost. Men det var fel. Vi får i oss precis de näringsämnena som vi behöver när man äter vegetarisk eller vegansk kost. När vi köper en grillad kyckling affären för 30 kronor eller möjligtvis en färsk hamburgare för 40 kronor så betalar vi inte bara för köttet. Vi betalar även för livet. Vi skapar oerhört många fabriker och vi fiskar ut våra hav. Vi är lata. Vi äter mer än gärna det som går snabbt att laga en halvfabrikat eller en färdiggrillad köttbit. Men det är inte bara avgaser som är miljöbovarna. När vi fiskar ut våra hav så rubbas ekosystemet och alla arter påverkas. Fartyg går sönder och lägger ut ofantligt många mängder olja rätt ut i haven. Vi dödar vår planet och vi är knappt medvetna om det. Många bäckar små. Men det finns många sätt som vi kan bidra till en bättre miljöpåverkan. Om du är osäker på hur så kan du få några tips här. Vi kan inte bidra på ett positivt sätt genom en cykla, samåka, använda oss av kollektivtrafik eller helt enkelt börja köpa mer miljövänliga bilar. Om fler skulle köpa miljövänliga bilar så skulle produktionen av dem öka. Man kan inte bidra på alla sätt men alla små förändringar gör skillnad. Vi kan välja mer miljövänlig energi Idag så kommer 40 av Sveriges energi från kärnkraftverk och cirka 40 av vattenkraft. Vi i Sverige har möjlighet att välja energi som inte kommer från kärnkraft och vi borde göra det för en mer hållbar utveckling. Vi kan välja att köpa vår el av ett miljövänligt företag och på så sätt så kommer behovet av kärnkraft minska och valet av renare energi kommer öka. Det innebär att Sverige skulle kunna bli en förebild för andra länder att vi skulle kunna bidra på ett positivt sätt för miljön. Tyvärr har inte energiförbrukningen i Sverige förändrats så mycket under de senaste åren. Men det behöver inte betyda att vi i Sverige inte tänker på miljön. Befolkningen har ökat, men trots det så har energiförbrukningen inte gjort det. Ett flertal länder har istället ökat sin förbrukning. Vi i Sverige har även börjat använda oss av mer miljövänlig energi. Och avslutning. För att sammanfatta så anser jag att vi borde äta mer miljövänligt och att vi använder oss av miljövänligare elproduktionsbolag. Vi måste se till att vi åker mer kollektivtrafik och att vi har det i åtanke att välja det miljövänligaste sättet. Till exempel att cykla till jobbet om man har möjligheten. Vi måste ta vårt ansvar och hjälpa till. Vår värld håller på att dö och det är upp till oss att rädda den.